Jaha, har du kommit hit? Nej, jag drog från Jag var hemma i Dalarna. Ja. Satt vi i bilen igår kväll bara. Det var inte midsommar då? Ja, det är precis 18 det där. Mm. Ja, det är det vi hoppas då. Vi får bara passa på att dra iväg. Ja, visst. Det är en riktig upplysning nu. Häftig år. Ja, det är många som har varit nere och letat efter den. Men den ska vara så att kunna se det. Nej, den är inte bra. Ja, du har gjort långt. Men det var väl det här. Det har varit en bra resa. Mm.